Nu har vi lärt oss lite grann hur man löser ekvationssystem, egentligen på tre olika sätt. En är ju en grafisk lösning, det vill säga vi använder GeoGebra och ritar in vårt ekvationssystem och kollar vart linjerna skär varandra. Eller så har vi två metoder där vi kan räkna fram, additionsmetod och substitutionsmetod. Nu kommer vi in på lite tillämpningar, så det är ju lästal egentligen kan man säga. Så vi ska ta tre stycken exempel. Här har vi till exempel en burk som innehåller 50 glaskulor av två olika storlekar. Den mindre sorten väger 2,5 gram och den större 3,5 gram. Tillsammans väger kulorna 155 gram. Och så ska hon klara bestämma hur många kulor det finns av varje och ställa upp ett ekvationssystem. Förklara med ord vad de två ekvationerna i ekvationssystemet betyder. Det man behöver göra här tycker jag, alltid när man håller på med tillämpningar eller lästal, är att vi ska definiera variabler. Så att de där x och y, vad står de för egentligen? Och i det här fallet då måste vi tolka det här. X plus y är lika med 50. Totalt är det 50 kulor, det vill säga då måste det vara hur många av den ena sorten plus den andra sorten och tillsammans ska det bli 50. Så x kallar vi för antal. Kulor som väger 2,5 gram, tänker jag. Och y är antal kulor som väger 3,5 gram. Så då har vi definierat variablerna x och y. Så nu kan vi förklara med ord vad ekvationerna betyder. Jo, det betyder att antal av den lättare sorten, mindre sorten och antal av den större sorten tillsammans ska det bli 50. Det är den ena ekvationen. Och den andra, 2,5x plus 3,5y. Ja, det där var ju antal av den lättare. Antal av den större, tyngre. Tillsammans ska det bli 155, det vill säga 155 gram väger de tillsammans. Så 2,5 gram gånger antalet plus 3,5 gram gånger antalet av den. Och tillsammans ska det bli 155 gram. Så nu har jag förklarat med ord. Jag kommer inte att skriva upp vad det är för någonting. Men jag förklarar med ord vad de betyder för någonting. Lös ekvationssystemet och tolka resultatet. Nu har vi olika varianter att välja på. Till exempel att vi kan räkna med substitution. Eller vi kan räkna med addition. Eller vi kan använda GeoGebra. Och så fort det är krångliga siffror. Och det kan vi se direkt 2,5 och 3,5 och 155. Här kommer vi behöva använda räknare. Och så fort man behöver använda räknare, då har ni ju tillgång till GeoGebra. Så då gör vi ju det. Så vi skriver ju upp de här och löser dem. Där tycker jag. Så vi går på Classic som vanligt och så skriver vi in våra ekvationer. Så vi skriver x plus y. Skriver 2,5x. Och då har vi fått till våra linjer som vi inte ser, så vi zoomar ut lite. Och då ska vi hitta skärningen, så vi skriver skärning. Och så skriver vi EQ1. Och så har vi 2030. Och det är alltid x-värdet vi ska kolla efter. Ja, fast nu ska vi kolla efter båda i och för sig. X är 20 och y är 30 för de står ju i bokstavsordning. Så på B. Jag skriver bara GeoGebra nu. Ni måste ju skriva lite mer på proven så. Och kom fram till att x är lika med 20. Y är lika med 30. Tolka resultatet. Det är 20 stycken mindre kulor
blir 30 stycken större kulor. Till läsgrej. Har summan av två tal här 31. Differensen är 15. Ställ upp ett ekvationssystem som kan användas för att lösa uppgiften. Okej, det första vi gör som vanligt är att definiera variabler. Det är ingenting som säger att vi måste använda x och y, men det är ju tacksamt. Summan, det betyder att vi räknar plus. Differensen, räknar minus. Så plussar man ihop två tal så blir det 131. Definiera variabler här då är det egentligen bara skriva det ena talet och det andra talet. Vi behöver inte ha mycket mer än så. Så ställ upp ett ekvationssystem. Summan av två tal plussar vi ihop, x plus y. Då ska det bli 131. Differensen, då tar vi minus. Då ska det bli 15. Och så har vi ställt upp vårt ekvationssystem. Lös ekvationssystemet och bestäm vilka talen är. Då tycker jag att nu ser det ut att vara ganska lätta tal. Och vi väljer smart nu vilken metod. Vi hoppar över geogebra den här gången och tänker att vi ska träna på att lösa det. Vi tänker att vi har inte tillgång till räknare. Då skulle jag använda additionsmetoden här. För att i det här fallet så ser det lättast ut. Det vill säga vi räknar den här uppställningen. Och varför gör jag addition då? Varför är den lättast nu? Jo, därför att som det ser ut nu så plussar vi ihop de här. Då kommer ju y att försvinna här. Så om vi tar x plus x så blir det 2x. Plus y minus y, ingenting, det försvinner. Och så får vi 146. Och så delar vi med 2 på båda. Och så får vi att x är lika med 73. Och sen ska vi ta reda på y. Och då kan vi sätta in det i den övre till exempel. Så den övre blir då 73 plus y är lika med 131. Ta minus 73 på båda. Y är lika med 131 minus 73. Med lite räkning så borde det bli 58. Så lös ekvationssystemet och bestäm vilka talen är. X är lika med 73. Y är lika med 58. Och sista exemplet. Då är det några som köper CD-skivor. CD-skivorna har färgmarkeringar som kod för priset. Johanna betalar 32 pund för 2 röda och en blå. Mikael betalar 36 pund för en röd och 3 blå. Johannas köp kan beskrivas som 2x plus y är lika med 32. Okej, vi vill ju definiera variabler till att börja med. Vad står x för? Johannas köp var 2 röda och en blå. Då är x, alltså antal röda. Och y borde ju vara antal blå. Eftersom det var 2 stycken. Nej, inte antal röda. Vi stryker det där. Det är priset för det röda. Och priset för det blå. Eftersom det står 2x, då betyder 2 stycken röd. En stycken blå. Och så priset då. Beskriv Mikaels köp med liknande ekvation. Ja, Mikael betalar 36 pund för en röd och 3 blå. Då borde det vara en röd plus 3 blå. Ska totalt bli 36 pund. Så då har vi fått
den andra ekvationen. B. Använd ekvationerna för att beräkna priset på röd och blå. Så då har vi alltså 2x plus y som var Johannes. Vi har x plus 3y är lika med 36. Som var Mikaels. Och så ska vi använda någon metod. Och eftersom vi nu har använt geogebra på en och addition på en kan vi ta substitution på den här. Nu står inte de här på någon bra form. Någon av dem egentligen. Så om jag ändrar om den övre. 2x plus y är lika med 32. För att x eller y måste ju vara ensamt. Så om jag flyttar över och tar minus 2x på båda så får jag att y är lika med 32 minus 2x. Och så vill jag stoppa in det i den undre. Där. Så då får vi att, nu fortsätter jag till vänster här. Den undre ser då ut så här. X. X plus tre stycken y. Men det här är ju det vi använder som y. Det är lika med 36. X plus 96. Minus 3 gånger minus 2x är minus 6x är lika med 36. Sätter vi hitåt. Vi lägger ihop xen och då får vi minus 5x plus 96 är lika med 36. Jag vill inte ha minus 5x så jag flyttar över den. Vi får att 96 är lika med 36 plus 5x. Då vill vi ju flytta över 36. Så vi får att 60 är lika med 5x. Och så delar vi båda med 5. Och 60 delat med 5 är 12. Så då har vi räknat ut x, det vill säga priset. Och så ska vi räkna ut priset för de blå. Nu blev det lite konstig ordning. Och då kan vi använda den här. Och där får vi priset för de blå. Y är lika med 32 minus 2x. Och x är 12. Alltså 32 minus 24. Alltså lika med 8. Alltså kommer vi fram till att röd kostar 12 pund.